Och här har vi en snabb folkraceförare, Jens Lojas. Börja köra isbana. Som sagt, börja köra isbana vid 9 års ålder. Framtiden är tryggad. Så bra karkontroll. Lite långt ut där, va? Lite långt ut där för mig. Det gäller att snika här nära ettan och så kör man rakt över. Det ska ju mitt spårval vara. Men det gäller att bromsa mitt i böjen här och det vill man gärna inte. Ja, det är härligt. Ja, det var bättre. Det går att ta ändå längre in. Får ta ner farten lite. Ja, det är så elegant. Ja, jag med. Det är långt ut kanske. Det är svårt då.